Hej och välkommen tillbaka till en ny video. I den här videon, det är video nummer 3 i den här serien med godisrecept. De här kommer komma ut ganska tätt in på varandra, såklart. I den här videon så ska vi göra marmeladgodis med smak av hallon. Receptet kommer som vanligt, står i beskrivningen. Jag tänker att vi lite snabbt ska gå igenom ingredienserna. Vi har först 2 dl utspädd hallonsaft. Bra nu. 2 dl. 2 dl vatten. 180 ml fruktpektin. Det är det här som jag visade i förra videon. Och det här exakt är helt flaskan. Det här. Där har vi 5 dl strösocker. Och den 2 dl strösocker till garneringen. Eller garnering. Det kommer jag även på de andra visarna. Det var att jag glömde säga det i de visarna. Tyvärr. Men vi kör igång. Så vi ska starta med att blanda. Eller koka upp. Hallonsaft. Med så gott. Tillsammans med vatten. Få det lite av vardag. Det ska koka upp. Nu. Slå på den först. Medan det görs så ska vi göra det här. Den här kan vi ställa bort länge. Vi ska ta lite av det här sockret. Vi tar ungefär en halv deciliter. Så får det inte så mycket jag ska. Så jag tar, vi kör lite mer än en halv. Tillsammans med lite av pektinet. Vi ska blanda allt pektin med sockret. Förlåt, nu var det fan missfattat alltihopa. Så, ska vi bara ha en liten grapel. Det här är lite socker blandas med pektinet. Så det. Och då gör vi så. Och det här är för att det ska lösas lättare sen i den här massan som vi håller på att göra. Just nu är det bara saft. Så. Det här får blandas. Tänker vi köra en sked. Jag tar väldigt lång tid på det här för att koka upp. Så här, vi kommer tillbaka snart. Jag har det här börjat koka, som ni ser. Och det var jättebra. För då, det här är bevis på att vi håller på att lyckas. Toppen! Nu, som ni ser så har det här börjat koka. Jag visade lite innan, men nu kommer kameran tillbaka. Och då ska vi ha i det här. Det här är då strösocker blandat, lite strösocker med fruktpektinet som vi ska ha i här nu. Så. Bort. Tack. Det här ska vi nu blanda i. Det här ska vi nu blanda i. Vi håller på att blanda i, ska jag säga. Och det ska koka någon minut. Så att, ja, det ska bara börja koka. Så är vi snart tillbaka. När vi med det här kokar upp så tänker jag bara säga att det här är formen vi ska använda. En vanlig aluminiumform. Lite större än vi hade innan till äpplekonfekten som ni såg i förra videon. Vi spelar samma dag, vill jag bara säga. Och den här är då samma sak här. Samma sak som jag sa i den videon. Vi kommer hälla i det här. Låt det stelna ett par timmar. 3-4 timmar tänker jag. Innan vi ska ta bort aluminiumet och skära upp det i små bitar. Så nu går vi tillbaka bort hit. Och detta börjar koka. Och det låter där som det gör.
Det låter nästan som att jag har bränt, men det är ingen fara. Så länge ni inte ser att det är bränt i botten så är det inte bränt. Men det ska få koka lite till. Sen så ska vi ha i resterande socker. Så vi är snart tillbaka. Nu när jag har kokat upp så ska vi ha i sockret. Ska jag så som ni ser mig också. Ganska mycket socker. Det är ganska sött. Så har du diabetes ska du absolut inte äta detta. För då lär du garanterat dö. Låt, men det är så det är. Så nu så ska det här få koka tills allt socker har löst sig. Sen så ska vi skumma. Och det ska vi se hur man gör. Så vi är strax tillbaka. Och nu ska det inte vara iväg så mycket som möjligt. Men vi kan ta det här då. Det här ser ni. Det här. Ja, men det är som ett skum. Det är samma som jag sa med i äpplevideon. När vi gjorde äpplekonfekt. Eller äpplemarmelad. Att. Aj, det var han. Det är ju smuts. Skräp. Skit. Sånt som vi inte vill ha. Sånt som vi inte vill äta. Och som jag sa i den andra videon. Förra videon. Du måste inte göra det här. Men. Det blir snyggt om du gör det, absolut. Som min bror sa här bakom. Men. Också det, att vill du i den här förbannade coronatiderna absolut minska din risk. Du får inte kunna ta det här, men vissa är väl pyromaner och bara nej, jag riskerar ingenting. Då kan man göra det här. Så jag tar bort det här och släng. Så nu tar vi av en, nu har jag fått ta på det här skeden här. Nu tar den här goda. Och synd mot ansiktet, tack. Jag får koka upp. Lite gärna. Så ska vi faktiskt hälla upp. Nu har jag kokat upp så länge. Nu kom det upp väldigt mycket skum här. Det får vara så. Nu ska vi ta med det här. Follow me. Till det här. Det är ju nice. Så ska det här få stå vila 1 timmar. Men jag är tillbaka några sekunder så ni ser hur det ser ut.